det är inte värdigt ett land som Sverige att en av våra största katastrofer inte är utredd ordentligt och att vi inte har svaren på varför det hände och hur det hände. Det har ju varit spekulerat i om olyckan har ett sammanhang med det faktum att Estonia blev brukt till att frakta försvarsmateriell. Detta var ju något myndigheterna efterhvert bekräftat, men de så inte något som tydde på att Estonia hade fraktat försvarsmateriell den kvällen. Vad tänker du om det? Nej, men jag såg att det var militära fordon som kom ombord på fartyget den natten. Det såg jag. Jag stod uppe på däck och tittade på när de kom med en motorcykeleskortage och körde på båten. Så det man har utrett, det vi vet idag, det är att Sverige, så försvarsmakten Sverige, hade inte mer material på båten den natten. Men man vet ju inte om det fanns andra aktörer som transporterade material på Estonia den natten. Men du menar att du såg det själv, men du, har du sagt detta i avhör senare eller i... Jag har aldrig blivit förhörd av någon haverikommission eller fått lämna mitt vittnesmål angående detta. Och det gäller egentligen för alla oss överlevande. Vi har inte blivit hörda eller varit delaktiga i haverikommissionens utredning i den här frågan. Vad tänker du om det? Nej, jag tycker att det är upprörande. Och ett par år efteråt när haverikommissionen kommit med sin slutrapport så var vi flera överlevande som träffades. Och vi skrev ett brev till ansvarig minister att vi inte hade blivit hörda och att vi ville det. Därför att vi var oroliga för att det fanns delar i haverikommissionens rapport som inte stämde överens med det förloppet som vi hade upplevt. Men vi fick aldrig svar på det brevet.